overcharge-bonusen bättre. Men nu har jag den uppladdad. Jag missar alltid, jag overcharger alltid. Hanaka. Och där var den kille som använde den här tydligen. Yes, headshot! Oh, nice. In the face! Oh, nu kommer jag spränga så här. Det finns en, jag tycker inte på F10 för då spränger man upp sig själv. Måste testa. Inte nu, gör det när jag har vunnit en runda. F10 nu då. Nej, det hann inte spana med dem, men det är efter 5 sekunder så kommer jag spränga. Nej, nu dog jag istället, alltså. Fördröjning, sjukt. Var det nära lemlossnande huvud, armar, ben. Ja, det är vackert där, får man ju säga. Åh, snyggt! Ja, headshot. Han står stilla, det är så läckert. Testa sig lite om någons dator inte klarar av rökiga grejer. Kasta ut lite sådana grejer. Så här, kraschar, brinner upp så här. Min dator klarar inte av såna grejer förut, så alltså det är så här. Nej, man körde inte med arms. Snyggt! Nej, jävla snyggt! Den var ju fan skitbra, den här järnhammaren. Det är första gången jag testade den här, jag fick fan den här. Inte fan ett skit igen. Jag tror han har dödat typ 8 av mina dödsgrejer. Fan vad fan. Fan vad irriterande. Alltså. Åh, jag leder! Jag leder! Yay! T-bag. Nu är han skadad. Nej. Huvudet. Nice. Headshot. Huvudet var han. Han var redan död. Jag körde pilen genom huvudet på honom.